Ja, välkomna. Det är full rapportsäsong och turen har kommit till läkemedelsutvecklaren Dicot Pharma. Med i studion har vi vd Elin Trampe. Mycket välkommen Elin. Tack så mycket. Sen har vi också er CFO Björn Petersson som är med på länk. Hallå Björn. Hej, hej. Där har vi dig, vad bra. Elin, för de som inte känner till Dicot Pharma, skulle du kunna ge en kort introduktion? Ja, men absolut. Dicot Pharma, vi utvecklar ett helt nytt erektionsläkemedel med unika egenskaper såsom en långtidsverkande effekt. Målet är att utveckla ett preparat som överträffar dagens befintliga läkemedel och tar en marknadsledande position på världsmarknaden. Vi är i fas 2A med denna läkemedelskandidat. Vi har också vid sidan av erektionsläkemedelsutvecklingen sett att den här substansen tycks kunna ha effekt på en annan sexuell dysfunktion som heter tidig utlösning. Och vi har också förra året fått tidig data som visar att den kan ha effekt på metabola sjukdomar också. Så det är också någonting som vi tittar vidare på. Intressant. Tack så mycket. Men då ska jag överlåta till dig Elin och Björn att göra er presentation så jag är tillbaka med lite frågor. Tack. Ja, efter ett framgångsrikt 2024 så kan vi konstatera att Q1 har fullt i samma anda. Vi befinner oss i en gynnsam sits både operationellt och finansiellt. Vi har, den här kvartalet har ju till mycket präglats av fas 2A-studien som pågår för fullt. En stor effektstudie som förväntas avslutas under mitten av året, fullt av en statistisk analys och resultatrapportering. Vid sidan av det här så jobbar vi redan nu med förberedelser för 2B. Vi jobbar med att studera verkningsmekanismen vidare, vi jobbar med uppskalning av tillverkningsprocesser och vi tittar vidare på det här som jag nämnde kort i introt, det metabola spåret. Under det här kvartalet så hade vi också nyttjande av en serie teckningsoptioner som gavs ut i samband med företrädesemissionen som vi gjorde förra året. Och väldigt glädjande så kunde vi konstatera att vi hade stark support från både befintliga ägare men också många nya ägare. Så att vi landade på en 96% i nyttjandegrad, vilket sticker ut i dagens klimat. Och vi kan notera att bland small cap läkemedelsbolag så toppar det här både täckningsgraden och likviden senaste halvåret. Så det är vi stolta över. Ingen har ju missat att vi har en omvärldsekonomi i gungning just nu. Men tack och lov så ser vi att det påverkar oss relativt lite som ett utvecklingsbolag som vi är i dagsläget då. Vi har också sedan tidigare och har bibehållit och försöker accelerera hela tiden att synliggöra Dicot Pharma som bolag och våran forskning mer och mer. Och jag kommer komma tillbaka till det alldeles strax och visa lite grann hur vi har jobbat med det under kvartalet. Zoomar man in på väsentliga händelser under Q1 så kunde vi i början på februari meddela att hälften av alla planerade deltagare i 2A-studien hade rekryterats och doserats. Och det är mycket tack vare en hög tillfredsställande rekryteringshastighet som vi också har kunnat följa den utvecklingsplanen som vi har och som är offensivt satt. Annars kan det i den här branschen, läkemedel och kliniska prövningar, vara en försenande faktor många gånger just med rekryteringen. Men där ser det väldigt bra ut för vår del. Vi presenterade också på European Society for Sexual Medicine i februari och det gjordes av våran medicinska expert i den pågående kliniska studien, fransk professor François Guénot. Så han presenterade våra fas 1-data och studiedesignen för 2A. Och det togs emot mycket väl. Och han som nu har blivit lite grann också ett ansikte utåt för Dicot Pharma i den rollen han har,
så märker han också att det är framstående medicinska experter som kontaktar honom och uttrycker sin entusiasm över Libnolet, som vår läkemedelskandidat heter. Ja, och sen så som jag nämnde då hade vi TO6 täckningsperioder med 96% täckningsgrad och 44 miljoner brutto in i kassan, vilket gör att vi kan fortsätta hålla en hög hastighet i våran utvecklingsarbete. Innan jag lämnar över ordet till Björn för lite mer siffror så vill jag visa ett litet urval av hur vi har synts under det här kvartalet då, som gick. Vi har figurerat i Börsvärlden, Dagens Industri, tidningen Näringslivet, poddar, även mer och mer internationella artiklar såsom i APM News och Biopitch till exempel. Vi jobbar väldigt strukturerat med att synliggöra bolaget och också i vilka kanaler vi syns i och vilka budskap vi ger. Och vi utvärderar också löpande våra insatser. Och vi kan glädjande se till exempel att artiklar som handlar om Dicot Pharma många gånger läses mycket längre. Man stannar och läser under längre tid än andra bolag så att säga. Ja, och med det så lämnar jag över ordet till Björn. Tack Elin. Det här är ju en fantastisk presentation och det är ju kul för oss att stå här andra gången nu. Nu får man ju säga att det har blivit en tradition att vi kör de här kvartalspresentationerna för att kunna tala direkt till er, våra ägare. Och hur hänger siffrorna ihop då med vad du har berättat? Jo, jag tror att ni som har läst rapporten nu på morgonen kan se att det hänger ihop väl. Vi gick in i året med en stark kassa och vi hade 93 miljoner vid kvartalets slut. Till det ska adderas utfallet då på TO6 som Elin just berättade om, som gör att vi får ett netto på 42 miljoner. Vi kan notera nu också att interimsaktierna har omvandlats till stamaktier. Det skedde i förra veckan. Det tog lite längre tid än vad vi hade trott att det skulle göra. Men nu är det på banan så att alla ska se det hos sin förvaltare. Vi ser också i siffrorna att vår balansräkning består egentligen av en kassa och ett motsvarande eget kapital. Det är små poster i övrigt och det är vår väldigt tydliga strategi att undvika annat. Vi är skuldfritt, vi har inga räntebärande lån och hela likviden från TO6 kommer gå mot kassa respektive kapital. Nu när vi har en bra kassa så kommer vi också se till att vi använder de pengarna förstås till verksamheten, men på vägen dit se till att vi placerar dem på ett riskfritt sätt men ändå få en acceptabel ränta på det så att vi tar tillvara på pengarna. Om du byter bild, Elin, så kommer vi till resultaträkningen. Och den påverkas och den ska påverkas av den starka framdriften. Jämför vi med för ett år sedan så är kostnaderna betydligt högre och det ska de vara. Därför att nu är vi inne mitt i fas 2A-studien. Vi drog igång den i Q4 förra året och den håller på nu i 3 kvartal. Och det betyder att merparten av kostnaderna hamnar Q4, Q1 som vi tittar på här och Q2. Jämför med förra kvartalet, Q4, så skiljer det 2,8 miljoner. Och det kan väl bland annat hänföras då till att det låg till exempel jul, vilket gör att december blir en mindre aktiv månad och på så sätt också mindre kostnader. Och pratar vi kostnader så apropå TO6, vi anlitade inga garanter, vilket gör att det finns inga kostnader för det. Så det kommer inte påverka vår resultaträkning alls. Och om du klickar fram till nästa bild så ser vi om kassaflödet. Och det här har vi faktiskt redan sett. Vi tittar på det i balansräkningen. Vi ser att kvartalets kassaflöde är minus 20. Och vi har en påverkan på rörelsekapital. Och det är en siffra som mellan kvartalen påverkas av
hur vi ligger till med leverantörsbetalningar och skatter och moms och de bitarna. Och att det är mer leverantörsskulder nu, det är ett tecken på ökad aktivitetsnivå. Och den sista bilden jag tänkte visa, om du drar fram till den. Jag skulle vilja slå ett slag för vår årsstämma. Den är idag om en vecka, den 6 maj i Uppsala klockan 17. För att delta skickar man ett mejl till adressen här. Vill man ha rösträtt så har man antingen redan rösträttsregistrerat sina aktier eller man har en förvaltare som har gjort det. Det är många som gör det som en service. Det är för sent att registrera om det nu, men oavsett om man är registrerad eller inte är man alltid välkommen på själva stämman. Så att det vill vi som sagt slå ett slag för. Vi börjar 16:30 med något i magen så att vi ska vara på gott humör när stämman drar igång. Och med det tänkte jag lämna tillbaka till dig, Mattias. Jag gissar att du har samlat på dig ett frågebatteri. Absolut. Tack så mycket, Björn, och ska vi se, för er presentation. Ja. Jag tänkte frågor kring studieresultatet. Ni räknar med att studien är klar nu i mitten på sommaren ungefär. När ungefär kan man vänta topline-data eller en preliminär data från studien? Vi kommer ju återkomma närmare med mer exakt tidpunkt, men vad vi kan se nu så kommer då, som du sa, studien hålla på fram till mitten på året och sen kommer det följas av en period med statistisk analys. Så vi återkommer närmare när vi kan säga lite mer exakt. Hur agerar ni i den här situationen? Förbereder ni er för olika potentiella utfall och förbereder en plan, eller hur arbetar ni? Syftet med den här studien är ju att visa Libnolets erektionshöjande effekt i ett större antal deltagare. Vi gjorde ju explorativa mätningar där vi fick explorativa data redan i fas 1 som visade den här långtidsverkande effekten. Men som sagt, det är ju... Hela studien ska ju löpa på, databasen ska låsas och sen så sker den här statistiska analysen innan vi kan dra mer slutsatser kring det. Just det, och den här studien innehåller då en gren som har placebo? Ja, det stämmer. Så den är placebo-kontrollerad så att deltagarna vet inte om man får placebo eller Libnolet. Just det. Ja, tack. Vad är nästa steg sen då efter studien? Ja, men just när man kommer till den kliniska utvecklingen så är det ju en fas 2b-studie. Så 2a ska man visa liksom att den har effekt och statistiskt signifikant, och i 2b så den brukar kallas för dose finding, att man ska hitta rätt dos innan man går in i de stora registreringsstudierna i fas 3. Vilka andra aktiviteter gör ni då för att förbereda för ett marknadsgodkännande? Ja, och det är ju väldigt mycket som pågår där, men något som kanske är viktigast att lyfta fram, det är ju en dialog med de läkemedelsmyndigheter som sen ska ge sitt godkännande. Och då syftar jag framförallt på FDA i USA och EMA i Europa. Och där har vi ju redan haft interaktion med dem tidigt, och det är någonting som vi kommer fortsätta med just för att se till att vi har med deras feedback in i den studiedesignen för att liksom kratta manegen för att kunna få ett marknadsgodkännande utan massa ifrågasättande då under perioden. Jag hittade en siffra från er här som sa då att den globala marknaden för preparat mot erektil dysfunktion är i storleksordningen 55 miljarder kronor årligen. Det är hiskligt stora summor. När är det dags i processen att sätta en prislapp på er behandling? Är det när man är framme alldeles inför godkännande? Eller? Alltså, först ska jag säga då också att de här 55 miljarderna, det speglar heller inte då hälften av alla som faktiskt avbryter behandlingen med dagens läkemedel. Just för att man inte får effekt eller man har det här behovet av planering, vilket kommer med dagens on-demand, eller att uppleva störande biverkningar. Så det finns en väldigt stor teoretisk marknad utöver de här 55 miljarder kronorna.
Men just när det kommer till liksom prissättning av de här bitarna, så vi har ju börjat titta på market access och så, men det är ju också en del liksom, vad ska man säga, att hålla konkurrenterna borta, att inte ge för mycket detaljer kring det, och det är också lite för tidigt för oss att säga någonting. Ja, utöver erektionssvikt så är det ju också prematur ejakulation. Hur stor skulle du bedöma att den marknaden är då? Ja, men där visar siffran att den omsätter idag ungefär 30 miljarder svenska kronor. Tack. Med den här väldigt stora affären då, hur ser det ut på konkurrenssidan? Ja, som sagt, det vi kan se är ju att dagens läkemedel, som jag var inne på, endast hjälper hälften av alla egentligen. Och vi ser att vi adresserar just tillkortakommandena med dagens preparat. Det som jag var inne på lite grann, de har ofta en kort verkningstid. Många får inte önskad effekt, 35% får inte önskad effekt. Och också många rapporterar störande biverkningar. Så vi adresserar ju detta, så att vi ser verkligen att det här har potentialen att kunna revolutionera behandlingsregimen inom erektil dysfunktion. Hur är er strategi kring eventuella partners och licenstagare? Ja, nej men i vår affärsstrategi så innebär det att vi ska utvärdera då både industriella partners, och med det menar vi då andra etablerade läkemedelsbolag för utlicensiering och liksom strategiska samarbeten för att utveckla Libnolet till ett preparat på marknaden. Och det är en viktig del också i liksom finansieringsstrategin, för det kan generera tidiga intäktsströmmar till bolaget vid signering av avtal och så vidare. Parallellt med liksom industriella partners så vill vi också utvärdera liksom finansiella partners, så lite större strategiska internationella ägare in i bolaget. Ni gjorde nyligen en kapitalisering här, TO6. Den blev väldigt framgångsrik. För de här tiderna var 96% täckningsgrad. Vad är det som gjorde att ni blev så framgångsrika här? Men det tror jag är flera saker. Dels inte minst de lovande studieresultaten som vi har kunnat visa. Sen tror jag också att ämnet som sådant väcker ett intresse och man kan liksom relatera till det. Och sen också att vi har väldigt engagerade aktieägare och vi försöker synliggöra bolaget och vår forskning så mycket som möjligt och attrahera nya också. Och där ser vi ju att antalet aktieägare ökar på ett väldigt trevligt sätt. Jag skulle faktiskt komma till det, att man har sett en stor ägarspridning, alltså betydligt fler aktieägare i ert bolag. Vad mer skulle kunna bero på? Har ni gjort någon medveten satsning på det här? Ja, men vi analyserar ju ganska noggrant liksom, målgrupper för liksom, vår kommunikation och hur vi ska liksom, synliggöra bolaget, och också när vi tittar på liksom, vart vi vill synas och med vilket budskap och sådär. Men sen tror jag liksom just det här att komma ut brett och komma ut genom bruset liksom, spelar roll. Hur skulle du beskriva att er IP-portfölj ser ut? Den ser bra ut, väldigt bra. Vi fick ju så sent som slutet på förra året 3 nya patent beviljade i USA som sträcker då sig fram till 2042. Och utöver redan beviljade patent så har vi flera patentansökningar som också ligger där för att kunna förlänga skyddet och också bredda skyddet ytterligare. Spännande. Det här var mina frågor idag, men vad ser ni mest fram emot under 2025? Ja, men mycket. Men som sagt, fas 2A-resultaten ser vi fram emot att få ta del av. Jag förstår det. Okej, tack så mycket. Och då vänder jag mig först till Björn och tackar så mycket för din medverkan idag. Tack, kul att vara här och jag hoppas se många av er som lyssnar på vår stämma nästa vecka. Ja, och tusen tack VD Elin Trampe, Dicot Pharma. Ja, men tack så mycket till er och för alla som har lyssnat in.